Varmt välkommen till den här femte och sista bibelstudiestunden för den här hösten. Vi har träffats varannan onsdag här och jag har haft med mig en gäst och vi läser några av söndagens texter och funderar lite grann över vad det här kan betyda för oss. Och detta är som en förberedelse inför söndagens gudstjänst. Så ambitionen är inte att det ska vara som en predikan, utan mera så där att man ska känna: nu vet jag lite vad det är för texter, nu är jag lite förberedd, och även när det gäller temat. Och jag heter Per Duregård och är omsorgspastor, och idag har jag med mig Birgitta Tenfelt som ska läsa texterna för oss. Och Birgitta är en av dem som bor här i Betlehemskyrkan, och jag har bett under hösten, som ni har sett om ni har följt den här serien, att få hjälp av er som bor här i huset. Jag tycker det är så smart i dessa coronatider att man behöver bara ta en trappa eller en hiss ner så är man på plats. Jätteroligt att du är med, Birgitta. Idag är det onsdag den 9 december och på söndag den 13 december så är det förstås Lucia, men det är också den tredje söndagen i advent. Temat den här söndagen är bana väg för Herren, och det handlar ganska mycket om Johannes döparen. Och vi ska se vad de här texterna vill lära oss, och då ber jag dig, Birgitta, att läsa texterna för den här söndagen. Varsågod. Jag läser ur Psaltaren, psalm 146, verserna 3-9. Lita aldrig på mäktiga män, människor som ingen hjälp kan ge. De ger upp andan och blir jord igen, då går deras planer om intet. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätter sitt hopp till Herren sin Gud. Han som har gjort himmel och jord och hav och allt vad som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger de förtryckta deras rätt. Han ger de svältande bröd. Herren befriar de fångna. Herren öppnar blinda ögon. Han rätar krökta ryggar. Han älskar de trogna. Han ger främlingar skydd. Stöder faderlösa och änkor, men korsar de ondas planer. Och vidare ur Matteus evangelium, 11 kapitlet, 2-11 verserna. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar, och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig den som inte kommer på fall för min skull. När det hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej. Vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder? Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet: se, jag sänder min budbärare före dig. Han skall bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Tack så mycket, Birgitta.
Ja, det var väl spännande det här. Lita aldrig på mäktiga män, inleder vi den här saltartexten. De ger upp andan och blir jord igen. Jag tänker att den här saltartexten passar väldigt bra när vi ska möta Johannes döparen. Vi vet, det finns Johannes döparens dag och det finns också andra söndagar under kyrkoåret där Johannes döparen är lite mer i fokus. Men här möter vi i saltartexten kanske en del av det som är Johannes inspirationskällor när han framträder i vid floden Jordan med sitt budskap om omvändelse och sitt dop. Och många av er som är med oss nu idag och lyssnar till det här har säkert bilden klar för sig någorlunda, va? Den här Johannes som lever helt av vad naturen kan ge. Av vildhonung och klär sig i kamelhudar. Och, ja, jag ser framför mig honom som ganska ovårdad och smutsig kanske till och med. För att han lever inte i kungapalatsen, han lever inte bland fint folk. Och han drivs av ett enormt rättspatos, tänker jag. Men det är också så att Johannes har inte i sig det nya fullt ut. Det är Jesus som framträder. Johannes får sin roll. Han ska bana väg för Jesus. Han ska berätta att Jesus kommer, och vi vet ju många av oss att Jesus också ger Johannes det väldigt ärofyllda och märkliga uppdraget att döpa honom. Efter det så är det Jesus som döper i vatten och helig ande. Men Johannes döper i vatten, och Johannes är jude. Han kan inte fullt ut förstå det nya frids- och fredsbudskap som Jesus kommer med. Johannes dop är ett omvändelsedop. Man ska be om förlåtelse för sina synder, och han förkunnar att i dopet så kan man få det. Men Johannes är också en moralist. Johannes, han kräver att man ska vända om. Kanske inte leva med honom i öknen, men leva oerhört rättfärdigt för att förlåtelsen ska gälla. Det går ju att fundera väldigt mycket på hur relationen mellan Jesus och Johannes ser ut och hur den utvecklar sig under de år där vi inte får följa några möten mellan dem egentligen. Vi vet väl inte riktigt heller hur lång tid det har gått från det att de möts där vid floden och till att Johannes blir fängslad. Men det är ju en lite märklig situation. Eller hur, Birgitta? Johannes som har banat väg för Jesus sagt: se Guds lamm, se den som ska komma. Nu skickar han sina lärjungar för att fråga: är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan? Vad är det som får Johannes att från sitt fängelse, där vi ju sen råkar veta att han också möter döden, vad är det som får honom att tvivla på det han var så säker på där ute vid floden? Att det är Jesus som är Messias, att det är han som är Guds lamm. Jag ser inga andra möjligheter än att utifrån det svaret som Jesus ger. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena och döva hör, döda står upp och fattiga får ett glädjebud.
Jesus vill hälsa detta till Johannes, att det är faktiskt det jag kom för. Det var därför jag kom hit med denna speciella sändning, att vara sänd av Gud till människorna. Vad hade Johannes väntat sig? Det finns flera möjligheter, men jag kan tänka sig att Johannes kanske, vi talar ofta idag om att människor radikaliseras, och då talar vi ofta om det utifrån IS och utifrån islam och sådär. Men frågan är om Johannes också har radikaliserats. För ni vet, det fanns rörelser i Jesus samtid som verkligen hoppades på en samhällsförändring. Som hoppades att Jesus, om han nu var Messias, skulle komma i princip med svärd i hand och jaga ut romarna, återställa staten Israel så som den en gång tänktes ha varit. Och då tänker jag att man tänkte under kung Davids tid, för då var det som präktigast. Men detta är ju inte Jesus intresse överhuvudtaget. Så när Johannes liksom visar det här tvivlet, så visar det liksom, tycker jag, att de har gått två helt olika vägar i kampen för det man tror är rätt. Och där kommer också för mig moralisten Johannes in. Där lagen till sin bokstav sitter så djupt så att det enkom handlar för Johannes om att lyda lagen på rätt sätt. Men det handlar inte om att sätta lagen i någon mening ur spel. För när Jesus vandrar omkring och botar sjuka och plockar ax på sabbaten, och jag vet inte allt han gör på sabbaten, så går han ju emot lagens bud. Och varför gör han det? Jo, han gör ju det därför att hans sändning är fred, kärlek och nåd. Så när Jesus talar om Johannes i den texten som Margareta läste, så säger han ju väldigt fina saker om Johannes. Att han inte är en sån där som uppträder med fina kläder och bland det fina folket i palatsen och så, utan en profet, och mer än en profet, men en människa. Och för mig blir det så att där säger Jesus, går skillnaden mellan mig och Johannes. Johannes är sänd av Gud för att göra det han ska göra, precis som Amos och Hosea och Zakaria och alla de här andra profeterna. Förebåda. Men när Jesus träder in, då är det något helt nytt som händer. Och hur Johannes tog emot det här beskedet från sina lärjungar, det får vi ju inte veta. Det vi får veta är att han sen blir avrättad och hans huvud serveras på fat till Herodes nya hustru, efter att Johannes har gått till rätta med dem, därför att Herodes har gift sig med sin svägerska, sin brors hustru. Så moralisten Johannes, tänker jag, behövs i alla tider. Vi behöver det idag, men vi behöver kanske ännu mer förlåtandets och kärlekens och fredens Gud. Och detta är våran uppstående frälsare Jesus Kristus. Och med de orden från mig och Birgitta, så blir detta en hälsning i adventstid som också får räcka över juletid. Och vi önskar er goda adventssöndagar och en fröjdefull och fridfull jul. Och
så hoppas jag att vi ses igen efter nyår. Jag tror kanske dock att vi ses på det här sättet via YouTube även när 2021 börjar. Men till dess, Gud är med oss och Herren välsignar och beskyddar oss alla. Tack ska ni ha. Din väg gå dig till mötes och må vinden vara din vän och må solen värma din kind och må regnet vattna själens jord och tills vi möts igen hålla dig i sin hand. Må din väg gå dig till mötes och må vinden vara din vän och må solen värma din kind. Och tills vi möts igen, må Gud hålla dig.